lite mer kyl. Och det förra bandet var ju rätt för jävla bra, eller hur? Ja! Eller hur? Ja! Eller hur? Ja! Jag förväntar mig att ni reser upp så fort som möjligt här så vi kommer igång. Så vi inte sitter er som hörsökare allihopa. Vi ska försöka ta upp tempot lite här nu. Så ni som inte känner till Snabb Thrash så är det lämpligt att ta beteckning. You're watching each other, you. Super shoot!